Hejsan. Ja, de sista två veckorna har det hänt också en hel del som har med Kina att göra. Ja. Och för svenskar är det naturligtvis intressant att den här kinesiska ambassadören Gui Chongyou, ja, äntligen har lämnat för gott Sverige. Och jag misstänker att det är inte många svenskar som gråter för det, eller hur? Och det är som någon kommentator sa det, att han tror att svenskarna förväntar inte heller att nästa skulle bli bättre. Ja, det är så sannolikt riktigt så. Det, alltså det som Gui Chongyou, alltså det här kinesiska ambassadören, ja, eller så kallade ambassadören, han kallas för en vargdiplomat. En vargdiplomat, alltså det är en diplomat som är en aggressiv varg. Ja? Så, och det är en uttryck som kommer från kinesiska. Ja? Det är faktiskt sant, det är mycket beskrivande. Han var ju egentligen en diplomat, han var ju en riktigt aggressiv typ. Och jag har ju faktiskt så att säga, träffat honom och personligen upplevt hans dumhet och aggressivitet. Så prata om diplomatik. Kina har en annan diplomatik som är också mycket farlig, nämligen gisslandiplomatik. Jo, ni kanske vet att den här kinesiska företaget Huawei's CFO, alltså finanschefen Meng Wanzhou, efter 3 år i Kanada fängslat, så har hon blivit frisläppt till Kina. Och det är ett resultat av en deal som gjordes mellan Xi Jinping och Joe Biden efter en telefonsamtal. Exakt vad är det för deal de har gjort? Ingen har sagt, va? Det är hemligt. Det är många gärna säger att Donald Trump är en dealmaker. Men jag tror att Joe Biden är minst lika mycket dealmaker. Och framförallt han är duktigare på att göra deal under bordet. Va? Så då vet vi ingenting. Vad han har lovat och inte lovat. Men det är kanske inte så viktigt. Viktigt är att när Kanada släppte fri Meng Wanzhou, nästa dag, eller till och med samma dag, så släppte fri också Kina, de här två kanadier. Trots att när de tog de två kanadier för 4 år sedan, då sa de att det har ingenting med Huawei finanschef att göra. De två kanadier har gjort brott och bla bla bla. Trots att alla de här brott är bara fabricerat. Och nu har de ju egentligen indirekt en, ja, tillkännande att de har det handlar om en gisslandiplomati. Om du släpper fri henne, då släpper jag fri de här två. Ja, så då gjorde de. Men det farliga, vi vet, det är precis som gentemot en maffia som har tagit en gisslan. Om man ger efter, då finns ingen slut på det hela, ingen ända. Ja, och det tror jag, och hoppas att världen folk ska se upp med det, att det är inte så bra att hålla på att acceptera en gisslandiplomatik. Ja? Så ett land som Sverige, tänk, om Kina vill ha någonting, då tar de gisslan från någon svensk. Och sen säger de, om du inte gör så och så, så kommer jag inte släppa dem. Ja? Så det här är mycket farligt, mycket, mycket farligt. Nästa farlig sak, det är inom ekonomi. Evergrande, som alla har hört talas om. Det är Kinas näst största immobilieföretag. Det är sånt där real estate developer. Ja? Det sysslar med hundratals miljarder dollar affärer. Och den är kort före bankrutt. Och folk säger, om den faller omkull, då är konsekvensen mycket värre än Lehman Brothers för 2008 i Amerika. Det är sant. Men det är ju så att många gånger när västliga experterna prognoserar att kinesisk ekonomi kommer att kollapsa, men den kollapsar inte. I varje fall till synes kollapsar inte. Och varför det? Och det är för många förstår inte att kinesisk ekonomi är absolut inte någon marknadsekonomi. Det har aldrig varit sedan kommunisterna har tagit makten. Vad de gör där när ekonomin sitter illa till, så låter de
privata företag lite mer frihet så att de kan agera som om det var i en marknadsekonomi. Men Stora Bro håller koll på dem hela tiden. Och när Stora Bro vill kan de i varje ögonblick, i vilket sätt de vill, ingripa och bestämma. Så när ett bank i Kina som har häften av deras lån, så kallade bad loan, i en riktig marknadsekonomi, den här banken skulle kollapsa. Men partiet bedömer att det inte är bra. Det kan förorsaka sociala oro. Så det är politiken som griper in. Då pumpar man in statliga pengar och tar över de här dåliga lån. Och så banken kan fortsätta överleva. Så gör de också. Så de försöker också göra med Evergrande. Men problemet är att partiet har inte så mycket pengar. Framför inte så mycket hårt valuta. Amerikanska dollar. Renminbi, kinesiska yuan. Det är ingen problem. Det är det för lite? Det är bara att trycka med. Så de håller på. De håller på. De trycker massa renminbi och lura folk och ta deras dollar. Ni ska veta att kineser får inte ha så mycket utländska valuta. De får inte en växla. De har begränsat. Varje år får de växla till högst 10 000. Va? Och det är allt för att det är smart. De trycker kinesiska pengar, ger de det och så tar de dollar. Samma sak tänker de förresten göra i Hongkong. Att de ska se till att byta ut många miljarder hårda valuta i Hongkong, för Hongkong är rik. Ja? Hongkong statskassa har 4 000 miljarder dollar. Ja? Det vill KPH, KKP alltså. Så vad de gör är att de gör med alla möjliga trick se till att det inte kollapsar. Därför för dem är alltid den politiska makten det viktigaste. Så när det gäller Evergrande så tror jag att de kommer att de har inte tillräckligt mycket pengar för att ta över hela Evergrande. Så de kommer att göra det med hjälp av deras fortfarande resterande kvarlevande pengar. Så kommer de att se till att Evergrande inte faller pang på en gång utan steg för steg. Ja? Se till att alla de här banker som har lånat massa pengar till Evergrande att de inte går också i bankrutt i en dominoeffekt. Så det är det som kommer att hända. Och det sista jag ville kommentera det är att många kanske vet att halva Kina har haft strömavbrott. Inte på grund av tekniska fel utan helt enkelt de här strömproducenten helt enkelt bara stänga av strömmen. Varför det då? Men många inte vet. De trodde, åh, hemskt, massa fabriken så stilla. Herregud, det kommer bli konsekvenser ekonomi. Ja, det blir det. Men intressant är att den kinesiska ekonomin just nu är inte större än förut. De har krympt ja, genom corona och annat. Det har krympt. Så hur kommer det sig att det är brist på ström? Normalt strömt behovet ökar när ekonomin växer. Jo, det är sant. Ekonomin har inte vuxit. Men det finns ett par industrier som behöver mycket ström. Som för partiet är himla viktig. Nämligen vapenindustri. Så i Kina finns det massor med vapenfabriker överallt. Men i synnerhet de som sysslar med superavancerade vapensystem. Till exempel hypersonic missiler, raketer, robotar. De har absolut högsta prioritet från högsta ledningen. De måste garanteras hela tiden tillräckligt mycket ström. Speciellt nu. Alltså inte bara de här hyperavancerade vapentillverkningen, också all vapentillverkning. De går på hög val. Och varför det? Ni kan själv fundera ut varför. Ja. En annan industri som också suger mycket ström som absolut ska ha, det är de här gigantiska datacentraler som innehåller big data som ska använda för konst, artificial intelligence, AI. Så det är det. Så, vilken värld vi lever i. De läcker med elden. Tack för idag.